efter den här videon. I den här ska du få lära dig refrängen i Something Just Like This med Chainsmokers. Och de här tonerna som du spelar i den här refrängen kommer passa ihop med om du spelar med originalet. Så då kan du spela med musik. Den går i alla fall så här. Svarta plattan och dis, då är alla fingrar på plus lillfingret på den översta. Så B, sis, dis. Och då börjar du så här. B, dis, sis. Och pauser du behöver i den här videon. Så vi spelar B, dis, B, dis, sis. B, dis. Mm-hmm. Och sen gör man fyra stycken sis och sen så landar man på B. Jag spelar igen. En gång till för det här. Ja, så när du gjort det en gång, då ska du ta de här tre i ordning uppåt. B, sis, dis. Och det går ganska fort och du ska använda tungan. Så tänk att du ska vara snabb i fingrarna och snabb i tungan, men öva det långsamt först. Men då är det så här. B-sis-dis. Så där har du två grejer. Den första gruppen. Andra gruppen.